kalla Robert. Ge mig ett V. It's time for a vlog. Vlog! Vi ska åka till Stockholm på TubeCon och på Guldtuben. Det vi ser här alltså nu, det är Ludvig som går. Ludvig, ja, han går mest. Det är inte så mycket mer att säga om det. Han går och han vloggar också. Vi får alltså det här från två vinklar. Det är Ford, fan! Det är Ford, han! Ford, han, Romy! Ja, men välkommen till den vloggen. Ja. Nu har ni inte sett någonting, men nu blir det mat. Ge mig Götene! Och jag är med. Jaha. Götene då? Ge mig G! G! Ge mig Ö! K! Jaha, nej. Du kan ju ingenting. Road trip. Schnixen pixen. Nej, men vi är hos Linus nu. Jag håller för... Ska jag säga vart vi är? Jag och Linus ska till TubeCon, Frida... Det är inte så riktigt vet vad hon ska göra. Jag ska på fotografiska. Det är inte så riktigt vet vart hon ska. Fotografiska. Så, ja. Så ni kommer få hänga med oss till TubeCon. Det börjar typ nu! Och på kick är vi i Solnahallen. Men var går vi in då? Här har vi en öppen dörr. En tjockvatten! Kasta dig. Nej. Uff, nu blir jag trött här. Nu kände jag. Får jag göra det? Nej. Jo, vi måste ha innehåll till den här vloggen. Ja, det här är alltså innehåll. Vinner ni resten av Guldtuben nästa år, drar jag iväg ett mail till Splay redan nu. Backa lite. Panelrum 1. Är panelrum 1 i den här lilla jäveln? Det är Martin, va? Och det var lärare av roboten. Det svenska språket. Ja, vi kom genom en larmadöd där. Ja. Larma betyder full för. Nej, usch, ta bort det där. En liten spontan liten grej här vid den här äckliga, väldigt äcklig vägg. Alltså, vad är det här? Jag fick ett Uber-kvitto! Ludvig, jag har en grej, Ludvig. Vi ska föra annan aktivitet längre upp. Ja, det här är ju, man får inte... Vill du springa? Kör, absolut inte. Ska vi tävla? Nej. Jocke fan, där bara! Där! Nej, det är fan inte okej. Okay. Flax, rapportera. Det går så fort. Nu ska vi ner på en livestream. Uddevalla Robert! Så himla råfyllt. Äter du fortfarande kattmat bara för att du tycker att det är gott? Nej. Sådär? Nej. Och ni brukar inte slicka på varandras fötter? Det händer! Det händer! Det var ju mycket som var bra där. Tack för livestream! Tack själva! Och här ser man backstage. Bang, boom. Ludvig, kryp in där. Var där och så springer ner. Det här är helt flipp. Alltså, det här är sjukt. Fattar ni hur det händer? Toki tok! Det här pulserande djuret är väldigt härligt på något skumt sätt. Sluta. Höj bausa! Där. Hej och välkomna till Kontraster. Jag heter Ludvig Kjellén. Jag heter Linus. Jag heter Jelly. Men du är kontrasten. Vad är det bästa du kunde vara som kontrast? Alla är lite trötta. Nej. Med armen över ögonen så går allt helt okej. Nu är det bara time för danstävling. Så jävla game. Betyg. Ja, men 1000 av 10. Nice. Bajs. Fan, gjorde jag fel. Fan. Åh, oh, orkar jag? Jo. Vi är väldigt bra på att få grejer. Nu ska vi på meet and greet. Nej, ska vi inte alls. Nej. Vad har vi då? Vi ska ha Q&A. Ni får se en fråga här. Fantastiskt! Det är ett julmirakel. Vi måste kissa nu, men vi kommer ut och tar bilder. Så håll utkik. Men alltså, sneak peek på Thomas Gilles nya låt. Ni hörde den här först. Vad sa du nu? Thomas Gilles nya låt är det här. Ni hörde den här först. Johannes går och lyssna på annan musik. Ja, fin bild. Jätta. Det var TubeCon. Nu tycker jag att det blir vila. Och du fyller år om bara några minuter. Eller du kanske fyller år nu. Nej. Du fyller snart år. Vi ska sova nu och när du vaknar så fyller du år. Då är det din födelsedag och då kommer vi vara snälla mot dig. Ja, må han leva. Lolololololol. Gud, jag ser fram emot det alltså. Ja. Godnatt. Kudde. Du får ha kudde. Vad fan är det? Ta på örngott först. Ha du så örngott. Aj. Morgon. Juhu. Ja, så nu det svenska språket. Nu följer Ludvig alltså 23 och vi ska på något sätt fira detta. Vad ska vi köpa? Jag har en liten kalaslåda hemma med lite strössel och lite serpentiner. Kanske en ballong. Ludvig vill ha oliver i år. Räcker det så? Ska vi ta baguette eller bagg 2?
Kräm. Åh, kräm. Gillar han kräm? Ja. Kul med kräm. Måste jag filma allt det här? Nej, det är inte jättekul. Nej. Vi handlar vidare och så kommer vi sen igen. Nu sover du. Jag må han leva. Jag må han leva. Jag må han leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva ut i hundrade år. Grattis Ludvig, grattis. Vad är det här? Det är kräm. Vi är nu alltså på väg mot nya äventyr. Det är ju födelsedag och det är ju guldtuben. Och vad passar då bättre än att bo på hotell? Nej! Ska jag checka in? Där så är det inte där. Kan man checka in för klockan 3? Excuse me, is it this boat who is leaving at 12? No, it's leaving at 1 now. They postponed it. Men vänta, åker båten i fredag? Ja, klockan 1 och sen kommer jag tillbaka klockan 3. Så... Det är lite minikryssning liksom. Ja, så är det inte skärgården typ 2 timmar. Panik. Men jag måste ha mina kostymbyxor. Ja, då kan vi inte åka på kryssning. Det måste vi. Hur då? Vänta, hur tänker du nu? Jag får prioritera. Ja, men hur prioriterar vi då? Kryssningen måste vi på. Weekday finns här uppe, där kanske på kostymbyxor. Frida Salama. Ja. Var är hon då? Frida! Gud, om 40 minuter så är det kryssning. Kom nu, vi springer till slussen. Det är kryssning som den båten åker iväg om en timma. Så vi springer till Weekday nu. Nej, men du ska också med på båten. Vi ska på kryssning. Båten ska jag såg Titanic. Ja, då är jag alltså på kryssning. Vi får ta något bord i baren med. Nu är alltså båten på väg tillbaka. Och vi ska börja fixa oss nu. Men vi har inte fått någon hytta, så vi ska göra det på en toalett. Det kommer ju bli toalett. Inte toasvårt. Här ska vi alltså göra oss i ordning. Vi har claimat på entréplan. Här har vi en toa, här har vi den andra, Linus kissar. Sen har vi en liten spegel här. Det är lite MTV Cribs eller? Ja, det kan ju också hända att det kommer in någon medan vi står här. Vad händer nu? Är det champagne eller är det Prosecco time? Oj, vänta, det här kommer vara jätteskakande för vi sprang. Ja, vi sprang ju på Götgatan. Är du klar? Det gick bra allihopa. Kom gärna. Aj! Let's get ready på Guldtuben 2017! Nu har vi bokat det här rummet i ett lite roligt namn. Vi har ett namn som vi har hittat på, som inte är Linus Ludvig. Jättelätt namn. Jag tror det står under Humle och Dumle. Gör du inte det? Annars är det svar här. Det kanske står under Humle och Dumle. Hade du inte ändrat? Jag har ändrat, jag skickade printscreen till dig. Det har inte gått igenom då. Annars kanske det står under Linus Wahlberg. Och här har vi vårt flingsterby. Och här är... Men vad fan är det här? Vi har fönster! Vi har fönster! Vi har stolar! Jag har stånd! Alltså, man tror ju att det här, filma, att det är vårt rum, bara. Välkomna till Narnia. Nej, men nej, det här är ju någon annans rum. Någon annans rum? Ja, det här är ju någon annans rum. Det här är vårt! Nej, men det, nej, alltså, det du ser är vårt. Nej. Det är ju ett nyckel. Det här får vi verkligen inte vara. Får vi inte vara här? Vad hade du för nummer? 405. Ja, det är 407. Vi är i 407! Men det här... Det är för man inte ska hem och låsa den, eller hur? Det är, som jag brukar säga, 400 sjukt. Hello, Willy! Nu blir det Uber. Tuber. Guldtuber. Klipp till den snyggaste på förfesten. Tack. Hej mamma. Hej grabbar. Vill du hälsa något till oss? Ja, till er? Ja, till oss. Tänk inte att jag är här. Nej, men jag har alltid sagt det. Uddevalla Robert är som mig och Emil, fast slöare. Ni har mindre energi. Nej, men ibland är ni väldigt bra. Men ibland är ni väldigt... När är det dåligt? Ja, gurkbang. Nej, men de kommer typ varannan vecka. Okej, nu är det dags för Guldtuben. Ja, nu är det dags. Vi ses där.
Nej. Fast vi ser lite taxin också, jag tror det finns in noll där. Det tror jag. Ja, jag tror jag också. Det här har någonting tycker jag ändå. Tycker du det? Ja. Sen när vi går i taxin så kommer det komma ett skämt. Jag skulle kunna framkalla en spya nu. Nej men jag kan också spila. Ska vi ha en challenge sen? Spy i varandras knä. Ska vi det? Nej. Det är lilla mat jag fick i mig kan jag väl få behålla. Och nu kommer skämtet. Ja. Tack så mycket. Och där är jag! Hallå! Jävlar. Var har vi dålig style? Ska vi ljuga om någon fel läkemedel? Har du nässpray? Ajemän, vet du! Om jag ser dålig style så ljuger jag om läkemedel. Det är tradition. Klipp det från förra året. Det är högljutt. Ja. Och kallt. Har ni Alvedon med er? Nej. Ni får låna mig sen. Okay, om ni behöver. Ja. Säck upp mig, jag löser. Tack. Ja. Hej, Erik heter jag. Nu tittar du kom med mig. Så går vi inte för lite grann. Jaha, oj vad håller på med? Linus, älskar av alla. Som, ja men det är jag. Vi har nu alltså kommit in på guldtuben. Vi har fått vårt dricka. Surfing! Men vad är det här? Åh gud vad cringe, det där var jättestelt. Men det är kul med fred. Det räckte så. Golvet i lava! 5, 4, 3, 2. Fan vad duktiga ni är. Jag tror vi löste det jävligt bra. Ja för fan. Börja inte galan nu. Vi kommer ha jättekul ikväll. Du jävlar. Välkommen till galans onödigaste kategori. Nej, det finns inte så bra. Det spelar sig ganska hårt här. The YouTuber of the Year Award goes to Yuki Onyama! Alltså tuben är en oklar form. Guldkuben är ju så mycket, alltså det är ju en bra form, bättre namn. Guldkuben, varför heter det guldtuben? Nej, döp om du skiten i guldkuben. Team kub. Men du, här har vi varit förut. Jag känner mig som ett djur på savannen. Hur menar du då? Jag köar till vattenhålet, det här är roligt. Ja. Jajamän. Det blev ingen tatuering. Lite besviken faktiskt. Varför det? Jag har drömt om det. Men gör du då? Nej men jag vet inte, jag kommer ju ångra det imorgon. Ja, det är därför det är dumt att se ut. Precis. Du får tacka mig. Tack. Tacka mig. Tack. Tacka mig igen. Tack. Say thank you daddy. Thank you daddy. Frida gick ner för en tröskel förut och hon snubblade. Nu ska Frida få revansch på tröskel. Fy fan, jag ramlade förut. Ja men jag hörde redan på att häftigt. Vi lämnar efterfesten med ett hejdå tycker jag. När vi ska till hotellet. Jag hoppades att jag hade drömt att vi var på båten. Jag hade lite glömt det. Jag vill inte ner i vår hytt. Jag är så jävla besviken på er. Varför är Ubern kvar? Ja men släck och så sover vi. Tryck på lampknappen och så släcker vi. Och sen när vi vaknar så är vi i någons ansikte. Va? Kul! Nej, jag tappade telefonen. Gå bara ut. Morgonen är total. Vi ligger just nu och lyssnar på våra grannar. Så vi hör väldigt, väldigt tydligt. På toa. Vi har legat och lyssnat på dem hela morgonen och då en av dem kissade väldigt länge. Det var en lång, lång, lång stråle. Sen råkade jag säga Je m'appelle Katrin. Det var nog bara förvirrande för dem. För här var vilken som hette Katrin. Vad har du som med någon nös? Artirue. Är det bak i spitsan? Många. Gusa göttisa blir. Slut att vara sån drittsäck. Dra din bästa skamreferens. Akkurat. Vad gör en bra pizza, Frida? Jag tycker ju att det ska vara brödet, va? Brödet ska vara tunt och krispigt. De ska vara lite brända. Käft. Ge mig G. Nej, ge mig bara glass. Jag gjorde just en väldigt skamfylld grej. Bild på det här. Jag har liksom lovat mig själv att aldrig göra det hela mitt liv. Men tack för att du fick mig att gå emot mig själv och mina inre val. Men du är nöjd med bilden. Jag såg ut som en köttbulle. God smak i munnen. Mums filibabba. Vi avslutar denna vlogg med lite bakisglass. Ett du får vara gladare. Nu är det dags att avsluta den här vloggen som har varit. Tack alla som har kollat på den här vloggen. Prenumerera, tryck tummen upp och ha det fint. Ja. Nej men hej då för fan.
en latta ratta då. Ja, du kör det. Ska du köra selfie nu också? Latta ratta då. Ja, jag kör det. 1, 2, 3. Latta ratta då. Okej, tack för det. Tack. Men i alla fall så